Hej, jag heter Elise och jag är 20 år gammal och jag bor i Danmark just nu. Men är från född i Stockholm men är från Jönköping. Komplicerat, men ja. Mina fritidsintressen är inte många. TVn är min bästa vän för tillfället, så det blir mycket av den och TV-soffan och låta mig äta mat. Det är gott. När jag förlorade min oskuld? Ja, då var jag yngre än vad jag är nu. Och det var väldigt sött, det hela. Det var sådär som man säger att det ska vara. Det var med min första pojkvän. Vi var inte tillsammans när jag förlorade oskulden, men han var min pojkvän när jag var riktigt, riktigt liten. Och ja, det var sött, ganska små, tråkigt och lite sådär tafatt, men så var det ju avklarat. Varför jag gör porr är väl för att ja, nu för att jag tycker att det är himla roligt nu när jag vet vad det är för någonting. Och, på vilket sätt tror jag är svårt att förklara mer än att jag tycker naturligtvis om sex. Men sen, ja, det är ju, alltså man, miljön man jobbar i och så vidare, så sättet det är uppbyggt på när man just spelar in film och så vidare, så där, det är jättespeciell och jättesvår att få uppleva på något annat typ av jobb. Så det är bara att hålla på så länge man kan, för det är skitkul. Typ så. Hur länge jag hållit på med porr? Ja, det är väl kring ett år nu tror jag, sen första gången. Om det inte är ganska exakt till och med. Där någonstans. Om jag har någon sexfantasi? Ja, det har väl alla. Jag har många, tror jag. Jag har bara ingen på lager att berätta om just nu, kanske. Ingen speciell sådär. Men sen jag började med porr och så har det väl blivit lite mer sådär, vad ska man säga, kinky-prylar kanske. Som jag såg på det förr i alla fall. Vilken typ av scener jag tycker om att spela in är, ja, det är väl scener där det händer lite. Lite actionfyllda scener och gärna, i och med att jag fortfarande är hyfsat ny så är det fortfarande massa saker jag inte har prövat. Så fort det dyker upp något nytt så där så är det väl extra spännande. Men annars så tycker jag bäst om att spela in gonzo-scener och sådana scener som är lite mer fria. Så där, så man får bestämma lite själv. Vilken typ av kukar jag föredrar? Ja, du. Nej. Om jag ska gå in på centimeter och sånt där. Men en lagomma. Och fina. Vad jag är just nu? Ja, det är på en inspelning. En vecka lång inspelning i Danmark för Erik Fischer som spelar in en film som heter Historien om Babette. Och det är jag som är Babette i filmen. Idag är det sista dagen. Jag har hunnit spela in en hel del scener, både för filmen och sen lite lösa scener, gonzo-scener och sånt. Och i filmen så Babette är väl, jag spelar en liten sån överklasspingla från Östermalm som ska få lära sig att bli en, vad stod det? Jag får diplom i att jag har blivit en typ rekorderlig adelshustru vad gäller sex på något vänster. Och det får jag för att jag åker till ett sexinstitut.
så. Och får uppleva massa så här, ja, bisarra sexuella situationer. Och det har jag gjort. Vi har spelat in jättemycket roliga scener. Jag har i stort sett inte gjort någon scen, tror jag, som bara har varit med en kille den här veckan. Utan det har varit flera varje gång. Jo, jag har gjort en. Naturligtvis. Med Babettes pojkvän. Ja, Babette och hennes pojkvän. Modellen som spelar hennes pojkvän heter Ronny. Och vi gjorde en scen tillsammans som var en sån lite kärlekstjossan där i våran Östermalmslägenhet. Och sen har jag gjort, precis idag så har jag gjort en scen tillsammans med tre killar med ögonbindel på, fick jag ha. Och de hade masker på och grejer. Det var nytt och det var spännande, det var kul. Sen har jag gjort för filmen. Jag har gjort en lesbisk scen. Eller halv lesbisk med så här backgeek på slutet kan man väl kalla det för. Också coolt, också nytt. Ja. Och sen får resten komma som en överraskning för jag kommer inte riktigt ihåg. Vad jag ska göra nu är en lös scen, en gonzo-scen. Och då ska jag få gå in i vårt alldeles eget lilla knullrum här på set där vi spelar in just alla lösa scener. Så fort vi får en ledig stund så är det bara att hoppa in där och knulla loss. Ungefär så, om det finns en kameraman ledig antar jag förhoppningsvis. Ja. Får jag ta om det där? Shit, jag är så jävla trött så alltså. Jag kan inte prata. Fortsätt. Ja, okej. Fortsätta där jag var? Ja. Och den här scenen ska jag göra tillsammans med Jens XP och Jakob. Det ska bli kul. Jag har inte prövat den kombinationen förut. Hoppas den blir rolig i vart fall. Man vet aldrig. Med Jakob i vänner. Men ja, det ska bli kul.